Ja, den såg där. Tyckte jag det var. Det var väldigt... Jag har flesta fläckt kylen. Så som kallar andra där. Men det var väl önsketänkande. Den är snygg alltså. Jag tycker färgen är snygg på den. Lite kontrastväxt så här. Och en svagt orange på bröstet och lite mer skarpare mot buk och bröst eller hals. Jag har inte sett det.